Ja, det var ett ganska väntat utfall. Man behöver ju ha 175 röster för att det ska kunna bli ett genomslag av misstroendet. Så att det är väl ett ganska förväntat resultat skulle jag säga. Vad jag kunde se var det en liberal, nämligen försvarspolitiska talespersonen Allan Widman, som gick ifrån sitt eget partis linje och röstade för en misstroendeförklaring. Vad säger du om det? Ja, han har ju tidigare sagt att han tycker att det här misstroende ska kvarstå. Så det är väl så att han har fullföljt den linje som han har argumenterat för tidigare. Hade du hoppats på att fler skulle hoppa av från Liberalerna och Centerpartiet, skulle hoppa av sina partilinjer? Nej, jag har anfört partiets linje från Moderaternas sida och vi är ju tydliga på att vi tycker att det här behövde fullföljas. Och vi tycker att vi har stått fast och stått kvar tillsammans med Kristdemokraterna kring den linje som vi kom överens om i somras. Hur splittrade alliansen efter det här? Ja, det var ju uppenbart att vi tyckte olika i den här frågan, men det betyder ju inte att vi inte kan komma samman och vara en allians. Och vi har ju sagt att vi ska gå till val tillsammans och det är ju någonting som vi fortsatt tycker är viktigt.